På torget då? På torget där. Alltså på den här triangeln eller vad det heter? Nej, inne i torget. Inne i torget. Om någon behöver tanka så att... Ska vi ta motorvägen dit då? Nej, sist var inte jag med, vet du. Då var det glömt. Just det, var dottern som gifte sig. Ja. De gift fortfarande? Nej, men... Men alltså, hur ska vi köpa köppriser i vägen? Vi åker taxi med det här. Ja, vi kan också. Inte vid den här tiden. Nej. Ja, då drar vi bra direkt. Det är ingen som har fått någon med så det är ingen som vet att vi ska dra på 20. Vad är klockan nu då? Det är strax 10. Ja, de har gått råd. Se vad det är. Kan vi riva det här tältet och flytta undan? Det verkar ju konstigt. Ja, så har det varit en jävla spänning. Skjut ut madrassen nu där. De behöver väl inte plocka ut det. Nej, det var ju... Har du framfört slänga upp andra. Jag ska tänkte slänga upp mitt tält här. tremanstält? Du har tackat ner. Jimmy, har ni satt upp det på andra tältet? Shoot. Old Harley Run-generalen har anlänt. Första pilsnen, jättegott. Har du pinnarna med? Min medpassagerare Petra tyckte att det var toppenkul att åka idag. Hon har filmat från färden. Det ska bli skoj att se. Jag har aldrig åka själv. Ja. Skål på er. Gud vad gott. Du kan inte vara högre då eller? Thomas, var på Jular du köpte din lift, va? Ja. Ja. Nej, det gjorde jag inte. Jag köpte den på Blocket. Ja, men den är från Jular. Hur gick resan då? Ja, för sagt. Va? Ja, när du och Matte låg först där ett tag, då gick det långsamt. Ja, men vad fan, jag åkte ju... Fan sist. Det var Innan det jävla fiket. Ja. Jag tror det låg en civilsnut framför där också, för en liten spegel på sidan. Det var en trafikskola. Var det? Ja. Eftersom det var vita rutor. Jag blev lite nervös där. Vita rutor. Då är det övningsbil. Vita rutor. Det var genomskinliga, alltså det var inga... tankar. Så vet jag hur mycket jag har i. Då stod den precis på 666. Herregud, man sjunger på som en tonåring. Nej, det blir det. Ja, hon har varit